Okej, jag tänkte, nu behöver vi lite recensioner. Johan, om du börjar, kan du beskriva Petter som förare liksom? Det går väldigt fint tycker jag. Det är ju han som är chefen. Ja. Nej, men Petter är väl kanske, alltså som jag har uppfattat Petter innan jag började samarbeta med Petter, så har man ju alltid tyckt att Petter har extremt bra bilkontroll. Han är väldigt bra liksom så här. Det ser ut ibland som att det här kommer han aldrig att reda ut. Ja. Så på ändå och sen nötvis så reder han bilen. Det hörde så jävla bra ut. Nej, men sen när jag började jobba med Petter mer då, och jobba tillsammans med honom, blev han sin kompis liksom. Så har jag verkligen slagit mig många gånger över känslan som Petter har för en bil och liksom kunde ge feedback och återge hur bilen känns och också kunde sätta fingret på vad han vill ha mer utav för att bli ännu snabbare. Ja. Och det är någonting som är väldigt viktigt då. Men Petter, hur länge har du kört nu? Alltså du började när du var 6 eller byggde första bilen, men hur länge är din aktiva tävlingskarriär liksom? Sedan 92. Ja. 92 har jag kört bilubb då. Mm. Men himla. Känner du att du fortfarande är lika driven att köra bättre, ett bättre varv, snabbare som när du började? Ja, helt klart. Det är lite kul att med Johan i teamet. Han har helt andra tankar när det gäller körning. Mm. Så det är ju lärorikt i tillägg och du ska ju ta alla hint när folk kör snabbt. Mm. Så det är hela tiden, det är fortsatt utveckling. Ja. Men det är ju många chaufförer som tror de är bäst. Och tror du inte kan lära något mer, men jag syns det är häftigt att se på detaljer. Ja. Speciellt Johan som kommer från Asphalt Racing, så har jag faktiskt lärt mycket nytt igen, så det är kul. Ja. Men, vad känner du? Vad är din inställning till Petter? Alltså när ni blev teamkompisar sådär, var det en beundran för honom? Alltså, han är ju... Han har ingen respekt, det är helt klart. Nej, men det som jag alltid har varit, det så innan jag och Petter, vi började race mot varandra 2013 första gången när vi körde rallycross tillsammans. Och sen, eller ja, körde i samma serie. Och sen har vi ju tävlat mot varandra i full säsong 2015-16 och jag har alltid tyckt att det alltid varit trevligt att race mot Petter, för att dels så är det kul när man kan slå honom, och sen så är det alltid varit kul på grund av att vi alltid kört fair mot varandra och kör med sportsligt, om man säger då. Mm. Så det tycker jag är viktigt och kul. Sen är det klart att alltså jag vet ju vad Petter har presterat innan vi började köra rallycross också. Ja. Men då var jag ändå ganska mycket, jag följde inte Petters rallykarriär lika mycket, i och med att jag var ganska ung då när han var på sin högsta nivå när han vann VM, och sen så höll vi på med banracing då som hårdast. Så. Men annars så racade vi mot varandra 2015-16 och då vann ju Petter båda de åren. Mm. Så att, det är klart att 14-15 vann han. Så det är klart att jag tyckte att det var kul att få jobba tillsammans med honom också och få dela informationen och jämföra data och sådana saker. Ja. Men Petter, nu, du är chef va? Det är ditt team. Ja, men vi har, kona mi gör ju mesteparten av huvudjobben i bakgrund. Mm. Men för att ting ska vara bra och ha performance och sånt, så är det att hålla alla detaljer på plats. För att vi kan göra det bäst möjligt. Det är det jag ser på, ellers så prøver jeg å fokusere mest på påkjørning. Ja. Det er jo helt klart, og vi vil jo vinne som team, og begge sjåførene vil jo vinne, så det er jo det viktigste, å holde team i sjakk. Alle motiverende, alle til å følge samme drøm om å være best. Ja. Men da må jeg fråga en donor, så jeg sier, du äger jo teamet, du er sjef. Känner du på ett annat sätt så här om Johan kommer in och knölar till dig en kurva och framvagnen har smält i så du får byta? Tänker du någon gång så här, nej men fan, kunde du inte köra lite mer försiktigt? Ta hand om grejerna, Johan. Nej, det... Han gör inte mycket fel. Det gör han inte. Så det är liksom det minsta problem.
det handlar inte om att med skador på bil och sånt, det viktigaste är att den fullförer och får bäst möjliga resultat. Vad som sker med bil, det är inte det viktigaste. Men finns det ingen så där historia utifrån era år nu här, som du kan dela med dig av när du tyckte, nej men vad är det där? Nej, det var väl kanske den i Barcelona som, men han förstår det så gott själv. Det var ju den lille, vet, vilket hit var det? 24 med backen ut. Och det vi nämnde ett par gånger, men jag tror han liker att höra det andra gången. Det är första gången så är, han vet det så jäskligt gott. Ja. För han är så duktig så han trenger inte att göra det. Ja. Men ja, men berätta, bara du måste beskriva, vad var det som hände? Nej, ja, han berättar själv. Ja, men får du berätta. Ja, det var i Q4 i Barcelona, så hade jag startat längst ut där i Q1, Q2, Q3 och så började jag väl att tröttna på att stå där längst ut och försöka köra racerna bakifrån. Så jag var rätt sugen på att försöka ta mig ut tidigt där i det hit, och så vred jag in lite för tidigt på Backerud där, så vi krokade ihop lite grann och längst in stod Petter, så Backerud slutade med att Backerud körde på Petter lite grann. Så det var väl, dels så ställde jag till det för mig själv, jag ställde till det för Andreas, men också ställde till det lite grann för Petter, för att hade han haft otur så hade han kunnat fått punktering då. Så det är sådana här tecken på liksom att det är väldigt viktigt att man har tålamod och inte gör några förhastade grejer, utan verkligen har en plan och följer den planen och har tålamod, för det är det som räcker längst i långa loppet då. Och det är klart, det var ju lite, det kände jag också själv med en gång att det var inte så smart liksom, men så är det ibland. Men Petter, uansett så leder han VM. Ja, men det var det jag skulle säga, för att det är också så här, för kan man vara världens bästa förare, som ni faktiskt båda är, om man inte pushar till gränsen fullt ut? Och vara en respekterad körare genom karriären och vinna på det, det tror jag du sitter bäst känsla med själv. Men igen, du kan vara oväldig, som sagt, men jag menar ju smart körning är det som gör det till världsmästare, och det så på Johan i fjol. Det var, han hade en perfekt säsong, var inte något problem. Vi hade ingen reprimander, ingenting. Nej. Och för mig så är det det som gör att du är en kvalitetschaufför då. Ja. En dag du slutar då, så är det ju kul att höra att fy fader, du var ryddig, fin chaufför. Det är också viktigt ting. Ja. Men vi har väldigt bra statistik på vad vi, att vi hade perfekt körning, inte mycket, men det är kul. Men hur länge tänker du hålla på då, Petter? Känner, ser du någon slut nu när du kör, när det var någon annan som vann förra året och så där? Visst, du spurt när jag kör här nu, så börjar det bli lite kedligt att köra på asfaltbanan. Så STCC nästa år? Det är inte mig alltså. Jo, det är så. Ja. Jag tyckte det var kul första två varv. Jag prövade lite olika spår och grejer, så sen bara såhär, nej, nu åker vi mitt i banan här och väntar man inte ska ta kluten i väg. Det är vad du har fött och uppvuxit med. Johan har ju drivit med oss adressing, han är god på det. Och det är kul, det är detaljer, det är mycket sånt ting hela tiden. Men jag liker ju lite mer action. Men så länge du har det skoj, jag må ha det kul och smile mens jag kör. Det är det som gör. Hur länge jag håller på, det vet jag inte, men vi kör nu i år. Det är i alla fall helt klart. Ja. Toppen. Johan, vi behöver åka in. Både du och jag ska inte knuta nu, men om du tar, nu var ju det här då lite bankörning här med chefen, om man får kalla honom för det. Hur tycker han gör ifrån sig då? Han började med att korsa en vit linje när han åkte ut, sen åkte han baklänges in i bandepån. Men själva bankörningen var rätt. Tack så jättemycket, hörni. En svart flagg. Ja, alltså, hörni, jag ska be om ursäkt för det erbarmligt dåliga filmandet, men det blir så när man har en sån här chaufför. Ja, det är bra. Tack så mycket.